Om dina studenter ska kunna diskutera inne i kursen så behöver du skapa ett diskussionsforum. Och det är så snabbt och enkelt gjort att jag faktiskt rekommenderar att du skapar flera stycken för olika typer av diskussioner. Så här enkelt är det. Öppna den mapp där diskussionen ska vara och så klicka på Lägg till-knappen inne i mappen. Och så gå ner en bit på sidan och välj Diskussion. Och sen skriver du en rubrik, alltså det som kommer att stå här ute i menyn. Om du vill kan du skriva en beskrivning av diskussionen, men i det här fallet tyckte jag att det var väldigt självförklarande. Och sen så kontrollerar du så att den är aktiv och klickar på Spara. Oj, nu hamnade min diskussion längst ner i mappen och jag ville att den skulle komma först. Men det funkar så här på Itslearning att det senaste man har lagt till lägger sig alltid längst ner. Det kan jag åtgärda genom att klicka och hålla musknappen nere och bestämt dra upp så att jag får en liten genomskinlig linje här uppe. Och när jag nu släpper så hoppar min diskussion högst upp i mappen. Att diskutera i en diskussion är också väldigt enkelt. Bara klicka på den för att öppna diskussionen. Klicka på starta en ny tråd. Skriv en rubrik för din diskussionsfråga. Och skriv själva inlägget och klicka på spara. Den som vill svara i en diskussion klickar på inlägget. Gå längst ner. Skriva sitt svar och klicka på publicera svar. Lägg märke till att den här menyn för att infoga material finns i diskussioner. Så det går alldeles utmärkt att till exempel infoga en film i en diskussion som man ska diskutera. Att lägga in en bild. Eller att med hjälp av mina webbfiler ladda upp en fil direkt till en diskussion. Lägg märke till att min bild visas här bredvid mitt inlägg. Och det gör det därför att jag har varit inne på mina inställningar och lagt in mitt foto i min information. Då kommer mitt foto att visas i alla diskussioner som jag deltar i. Det andra som är bra att känna till det är att som lärare har du möjlighet att redigera eller ta bort vilket inlägg som helst när som helst. Men studenter har bara möjlighet att redigera sitt eget inlägg och bara inom 15 minuter efter att de skrev det. Och därför kan det ju hända att en student kontaktar dig och ber dig om hjälp att redigera eller ta bort ett inlägg. Den här ta bort ska du i övrigt använda med försiktighet. För att inlägg som är bortplockade från en diskussion går inte att få tillbaka igen. Så ta bara bort sånt som verkligen ska plockas bort.